10 5 4 3 2 1 Kör! Vänster 5 minus över krön 100 Vänster 4 plus över litet krön 50 Vänster 4 plus över krön 40 Vänster 2 Sen ytter här Höger 3 över krön Öppen vänster 1 Krön till höger 3 som öppnar och håll in över krön och lång till höger 2 och trångt se upp till vänster 4 nyper här till höger 2 60 höger 5 minus över krön 100 vänster 5 minus 30 vänster 5 över krön 40 sprätt till höger 5 minus över lyft se upp höger 3 förbi ladan 80 öppen vänster 1 nu öppen vänster 1 här nu smalt höger 3 här långt till vänster 3 över krön smalt här höger 5 okej bra 80 höger 4 här långt ny för 3 sen inner 80 vänster 4 uppför håll mitt över lyftet 100 höger 4 plus 40 vänster 5 minus 120 höger 3 VSK och nyper 2 här 30 vänster 4 minus kom igen öppnar vänster 4 över krön nyper minus över krön höger 2 öppnar och nyper något kommer här 50 lyft till vänster 4 krön 50 håll mitt över krön 50 höger 5 till litet krön 40 vänster 2 här borta vänster 2 40 höger 5 minus 100 krön omgående höger 3 minus smalt här långt se upp här till krön i vänster 2 i vänster 2 här 80 ja kom igen det är bra bra kom igen höger 2 nu höger 2 80 bra höger 6 över litet krön vänster 1 nu håll mitt 40 vänster 4 plus 40 höger 5 minus 150 och vänster 3 och lucka här borta nu lucka 60 vänster 4 plus över krön 80 kort vänster 5 till höger 6 se upp över lyft 100 höger 6 höger 6 brett 30 höger 2 plus nu höger 2 plus här 40 var det här bra vänster 3 smalt här nu 100 höger 5 över krön nyper varning till hårnål vänster nu passa här nu hårnål 60 vänster 5 minus höger 2 öppnar och nyper öppen 1 öppen 1 40 höger 4 öppnar och nyper över krön kort vänster 2 sten ytter här nu 100 sten ytter 100 höger 5 minus 60 litet krön 100 se upp vänster 2 är VSK vänster 2 till höger 5 vänster 5 över litet krön här nyper över krön 40 höger 2 se upp till vänster 5 varning håll höger och öppen hårnål vänster nu hårnål vänster kommer hem höger 4 över litet krön till vänster 4 öppen höger 1 se upp 80 krön höger 3 minus sen är uppe se upp vänster 3 över krön och nyper 2 se upp lucka nu till höger 3 30 höger 5 minus förbi VSK 30 se upp höger 3 smalt över krön
Till vänster 2. Till vänster 2. 60. Höger 4. Och varning nu. Och gående höger 1. Höger 1. Vänster 4 minus. I höger 4. Till vänster 3. Över krön och lång här. Och nyper över krön. Nyper över krön här. 30. Höger 4 minus över krön här. 80. Vänster 5. Höger 6. Nyper 4. Kommer här borta. Nyper 4 till krön. Vänster 5 minus över krön. 120. Sen höger 4 och smalt. Kommer här. 80. Vänster 3 minus. Är smalt. Vänster 3 minus här. Höger 5 över krön. 30. Vänster 5. 40. Se upp. Vänster 2 och trångt här till öppen höger 1. Se upp. Öppnar och nyper. Och smalt. Kommer här. 50. Nyper smalt. Vänster 5. Höger 5 lång. Till öppen vänster 1. Öppen vänster 1. 50. Höger 3 har vi lyft, se upp, 30, höger 3, 30, vänster 5 minus, se upp här, varning, öppen höger 1 nu, fasta nu, 50, grön, 100, vänster 2 och sten i inner, 200, vänster 4 minus, över krön. I höger 5, extra lång. Extra lång. 80. Håll mitt på krön. Och mål. 50, höger 5, minus och lång. Det är bra. Bra. Fy fan, vad fan hade du hjärnsläpp där uppe?